Vad har du gjort med bakgrunden på din... Du har tagit bort någonting, eller? Hade inte du någonting bakom dig? Jag. Ja. Det är ett hål. Där står det någonting. Spela inte Det bort bankrullen! är... Ja. Det där är mitt diplom, årets nolla. Kan läsa. Ja, jag trodde det var något på skärmen, men det var Kan ett läsa hål. texten här också. Årets nolla. Jag älskar att Med du ramar in det. outtröttligt engagemang och glatt humör har din blotta närvaro spridit glädje bland nollor och faddrar. Inget glas är för djupt för årets SVP-nolla. Ja, den är sjuk. Är det ditt enda pris? Är det enda pokalen du har? Ja, Ja, det är det man ska ha. jag får väl faktiskt hämta min trofésamling här snart. Vad blev Nå du no då? något poddavsnitt. Va? Vad blev du för någonting då? Ja, jag har tre, du vet, OFC champ. Tre pallplatser där i OFC. Gött. Ja, jag Det hittar är för faktiskt er som ingenting. inte vet så är det open face Chinese, så är det en typ av Ja. poker. Fan vad länge sedan man spelade det. Det ska vi spela Ja. när vi är på LANet sen. Ja, på Uh, LANet. och det är inte jag som har ramat in utan jag fick den inramad när vi tog. Men den ramen gick faktiskt, eller Sam råkade hälsa henne, det här är faktiskt en ny ram. Oj. Som hon ramade in den på nytt i. Nej, men jag ska flytta den där tavlan, ska jag flytta och hänga här bak faktiskt. Och så ska jag sätta upp min whiteboard här till vänster. Ni som, ja, det här är ju återigen extremt bra lyssnarpodd när ni inte ser någonting. Men har ni sett på streamen så vet ni att jag har en clowntavla på väggen, men den ska sättas på en annan vägg och så ska en whiteboard sättas upp där Okej. clowntavlan sitter. Vad ska du göra på whiteboarden då? Nej, men jag har ju, den är här bakom, alltså jag hade den i min förra lägenhet, brukar skriva upp resultat och sånt, bara för det är Ja, lite gött. du lär ju bara behöva en röd penna. Ja, den här månaden behöver man Ja. fan bara röd penna. Ja, fy Ja. fan. Det ska inte bli kul att räkna upp i april. Eller Nej, jag men vet det är inte några riktigt. dagar kvar. Det är bara att kämpa. Kämpa, kämpa. Ja, och jag tror åtminstone en session. Det blir att spela på onsdag, då är stream. Kanske att jag kör på fredag också från det sista dagen. Beror lite grann på hur helgen ser ut. Ja, själv är man stressad som ett djur i poängtävlingen. Vad för poängtävling? Det vet ju inte folk vad det är för någonting. Nej, men lite kort då. Vi är alltså sex personer som har gått in i en tävling. Sen har vi lagt en liten summa då. Då enligt... Sen räknar vi ut poäng från Svenska Spels poängräknare då, den för poj. Så då får du x antal poäng beroende på placering kontra antal deltagare och så vidare. Och det gäller ju alltså de topp 10 bästa poängresultaten, alltså från alla turneringar man spelat under en månads tid. Så det gäller liksom i början att fylla pappret, få 10 resultat, alltså finalbordsresultat. Och sen Ja, just det. jobba och improva. Det är bara finalborden som du får räkna poäng på. Ja, och jag ligger i farozonen och straffet är att den som kommer sist och näst sist den här månaden måste skriva ett personligt brev och förklara varför man kom där man kom och vad man ska göra bättre till nästa månad. Det är alltså 4 dagar kvar och jag ligger näst sist. Så att... Ska skrivas för Ja. hand och skickas Just ut i det, han. Ja. Herregud Så jäkla alltså. roligt. Och jag hade ju en bra session igår, poängmässigt i alla fall, där jag fick plocka Ja. lite och dra ifrån. Så jag ligger trea just nu, så jag är safe. Man kan säga Än att så länge. det står mellan mig och Toast. Om näst sista plats. Alltså vem som kommer näst sist. Sen vet man Ja. aldrig om... Ja, den som ligger sist vaknar upp de här sista 4 dagarna. Det kan man aldrig veta. Nej. Nej. Nej, man kan ju få en jättestor fältsklonk och lösa livet. Ja. Nej, det ska bli kul. Så att det, man har inte bara pengamässig press utan även poängmässig för att inte behöva skriva handskrivna brev. Hur safe känner du dig just nu? Alltså när jag har hört ert hela taktiksnacka, ni ska börja spela massa 5 och 10 dollar och sitta i jättestora fält, så blir det så här. Ja, det kan bli farligt, men förhoppningsvis så får ni springa kallt 4 dagar. I alla fall i dem. Sen kan ni vinna de här små fälten, det är okej. Ja, nej, jag vet inte hur mycket jag kommer förändra det, alltså mitt schema, typ. Men Jag har en det liten säger han nu. taktik. Nej, men jag kommer inte gå på storfälten, det var dumt. Det var Ja, det blir svårt. Ja, man Ja, letar efter men vi har väl klonksen. en... Vad sa du? Man letar efter klonksen.
Jajamän. Och på tal om klonk, i söndags spelade vi home game. Ja, det var riktigt kul faktiskt. Det här var ju första home gamet som vi körde på Party Poker i Value Series säsong 4. Och det slutade med att Once a Gooner plockade hem hela faderullan och tog hem $103. Det som var jäkligt kul den här gången blev att, eller var att vi blev 51 stycken som var med och spela, plus 8 reentries eftersom det är reentry första timmen. Och det är riktigt kul. Vi har aldrig varit över 50 spelare i vårt home game. Och nu krossade vi. Jag tror 42 var vårt rekord. Och nu var det 51. Så det var riktigt, riktigt bra jobbat allesammans. Det var superkul. Ja, grymt. Jäkligt sköj. Ja. Och fler ska det väl bli. Det är, jajamän. Det är många kvalomgångar. Eller vad är det? 6 eller 7 vi kommer köra? Vi kör 7. Och sen en final på det. Precis. Mm. Så för men det är lite annorlunda nu. Exakt. För de som inte har hört så kan jag bara dra lite kortfattat. Det är som sagt 7 kvaltävlingar där man får poäng beroende på var man placerar sig så länge som man kommer ITM. Och är det så att man kommer etta i turnering, då får man starta finalen med 300 big blinds. Så den som kommer tvåa får starta med 200 big blinds etc. etc. Och det kan ju vara, är det så att man kommer sist någon gång i, eller man kommer, säg att man kommer på femte plats och det är 5 platser ITM och man får med sig 25 BB, ja, då kanske nästa kvaltävling så kommer det etta. Då får du istället 300 BB. Nu tror jag att jag rör runt lite i folks huvuden. Men man kan läsa i alla fall om det på valuetown.se. Så finns det en nyhet där vi förklarar allting. Ja. Så i alla fall, var med och spela. Det är riktigt, riktigt kul. Söndagar 19.00 med late drag till 20.00. Mm. Yes. Och det räcker att man kommer i pengarna en gång så är man med i finalen. Precis, ja. Och det är ens bästa placering som räknas, så man kan inte få dubbla chips liksom från, ja, men flera, desto fler man spelar, utan det är bästa placering. Ja, yes. Och det kändes ju som strukturen var väldigt bra. Eller när slutade turneringen? Strax 22 var typ, tror jag. Mm. Ja, någon gång där. Ja, och grejen var också att så här, vissa kanske inte har tid att börja vid 19 heller från start. Men då kommer ju ändå in med 20-25 bigs i slutet av late-regeln, så att det är bra. Alltså att, det är ett annat taktik för dem nu. Jajamän. Jag hade ju riktigt bra flow där ett tag. Lurade upp alla, spelade som en gud. Vinkeln lurade man upp på läktaren, alltså det, ja, herregud. Man lät dem bluffa bort hela stacken. Men sen, vad händer som vanligt? Då hamnar man till slut, så blir de här lägena. Man hamnar i flips. Torska 2 stycken ute. Så ja, det blir nog ingen final för mig. Ja, men ge det, det är klart du kommer göra. Så länge du tar ITM så får du ju mer i marker till att vara med. Händer aldrig honom. Ja. Nej. Nej. Kanske inte det gör det. Bara andra. Jajamän. Så det var jäkligt, jäkligt sky. Jajamensan. Nej, det ska bli kul att se hur det artar sig de andra. Vet ni något annat som var sköj? Mm. Eller, vadå? Ja, det var väl kul att handla det, men det ska inte bli lika roligt att sätta upp det. Jag köpte golvplattor då till balkongen. Gott, man. Ja, det var det du skulle köpa, just det. Ja, precis. Så, i lite mörkare trä. Är det jag har sätta upp och köpt en såg också. Ja, okej. Det behöver man kanske. Ja, det finns ju några sådana järn. Stänger som man måste såga runt och skit. Så är det gött. Men sen kommer man hem så börjar det ösa ner snö. Och sen nu är det sol igen. Så jag vet inte fan vad som håller på. Ja. Jag ska tvätta betongen där först på där ute. Ja. Betong. Det blir gött. Mm. Så det är dags att inreda balkongen nu faktiskt. Det kanske man kan be hyresvärden pröjsa. Eller så det kan finnas kvar till den andra. För du får inte ta med dig liksom. Jo, det får jag. Ja, jo, du får ju ta med dig det, men hur ska alltså, du lägger det bara på. Du lägger det bara på. Jo, jag vet, det är trallen. Så där har vi också, men jag menar, det kommer inte passa. Martin alltid hasslar systemet. Och nej, men fast försöker alltid komma så billigt. Den kommer inte passa en ny balkong. Det är det jag menar liksom. Utan då... Vadå, du har ju... Det är bara de som inte utsågar som inte kommer passa. Nej, alltså men... resten går, men du köper ju det på kvadratmeter. Eller 0,81 kvadratmeter per paket. Eller vad det är ditt val, Robin. Du får göra precis vad du vill. Ja, nu är det redan betalt. Är det dagens tips, Martin? Nej, det är fan inte. Ring och hassla fast det är väl du. Ja.
någonting. Nej, men då det är ingen kostnad heller. Alltså det var det är ingen superkostnad. Inte för dig nu. Du är lugnare. Ja. Hela den här månaden var en stor kostnad. Ja, men en kostnad som, eller ja, det är någon som ändå kan kosta på sig lite saker. Det är faktiskt Mr. Dr. Rutger som gjorde en riktigt sjuk grej som jag vet inte riktigt hur länge sedan det var någon gjorde på en sån här stor turnering på SVS. Ja, får jag bara infika. Jag hade ju en back-to-back i en turnering på Svenska Spel. I lördagsskalpen. Mm. Jo. Men det här är ju en nivå till. Ja, precis. Det är den jag menar med att det är fredagsfajten, lillördag och steken såklart. Och fighten är ju typ 200 pers plus. Och det var faktiskt så att Rutgick och plockade hem back-to-back fredagsfighten. Och första fredagsfighten den vann, då vann han också vårruschen Omaha. 6 eller 8 man eller vad det var. Så ja, han har sprungit bra de här två senaste veckorna på SVS. Ja, sen 5 april så har han plussat över 100 000. Det är helt sjukt. Det är väl typ på 600 turran plus att 150 000 någonting sånt där. Han vet vad man gör. Ja. Ja, han ja. Men han är Ardalans lilla guldgosse på Svenska Spel, sport, casino. Ja. Nej, stor grattis till det i alla fall. Ja, hur länge han kan ha så här tur. Han är såklart duktig också, men han har ju lite medvind. Så är det. Så måste det vara. Han är den enda som hade korsat Atlanten i en segelbåt på 2 timmar. Ja, fy fan, vad vindarna hade fått i arslet. Ja. Det är en sak som är säker. Jajamän. Vi har lite andra saker. Jag vet att Danne kommer vilja gå igenom FBL, för det gjorde vi aldrig förra gången. I och med att då hade vi ju Mega Kira, Emil Eklund här på besök. Och det blev lika bra sak för dem som... Kanske är några som längtar efter det. Jag lyssnade igenom podden med Emil. Ja. Tyckte det var ett bra avsnitt. Ja, det kändes det var intressant. Det var roligt att höra honom. Jag började själv faktiskt att kolla på vad jag är rullad för, alltså räkna ihop mina rullar och sånt där för att se vart jag låg när ni pratade om det där. För det har jag gjort förut. Jag har ju bara antagit, och jag har alltid tänkt att jag inte är rullad, men jag är faktiskt rullad för de nivåer jag spelar just nu. Ja, jag spelar ju alldeles för lågt egentligen. Så att jag har ju gått upp och kör lite ny taktik nu. Så att... Alltså jag spelar inte så att jag kliver från 22 dollars till 109 liksom. Men det är 88 endast. Ja. Du ökar din ABI kanske, om man säger så. Men det var ju jäkligt kul i söndags också. Man hade många main events. Jag tror jag spelade 6 stycken 100 euro / 109 dollars. Då. Det kanske man inte ska undra som att ha en kallaste månad för året. Men Det var subsöndag, det var riktigt bra, det var jäkligt bra turneringar på gång där. Ja. Så man får ju bra struktur i dem också, så att det känns ändå värt på något sätt. Liksom. Ja, men verkligen, det var ju svinkul. Och så gick det, jag gick break-even, så att det var ändå skönt. Men ja. Man var nära att nosa. Finalbordsbubblade vårårsenskalpen. Och lite sånt där. Fy fan, vad tråkigt du hade där. I vissa putter. Ja. Men man hade ju tur på vägen dit. Ja, slog ut mig till exempel. Ja, för det var ju inte tur, det var ganska väntat. Jag slog nästan ut Martin. Men fy fan, vilken äcklig pott. Nej, fy fan, det var riktigt chipplig pott typ alltså. Ja, men det gick ju så bra sen efter det. Ja, du ser det. Du kunde inte förvalta det. Hade jag vunnit dem, då hade jag pumpat bort alla alltså. Nej, det hade gått bra. Men ja. Ja. Innan vi går vidare till FBL Danne, så ska jag bara nämna två andra saker. Vi har smyglanserat lite den här merchen, en ny keps. Den har inte kommit än till min ägo, utan vi har beställt den och liksom fått en bild på hur den kommer se ut. Och det är ju faktiskt redan några som har vunnit den också. Jag har lagt ut några bilder i Facebookgruppen på hur den kommer se ut. Och sen om typ en månad så kommer vi kunna ha dem på oss när vi streamar också. Och det kommer man ha möjlighet att vinna i olika utlottningar och i andra sammanhang också. Så att nu vet ni det, att det finns en caps också i merch-avdelningen hos Valuetown. Jajamän. Det har vi gått och väntat på. En annan grej också är att vi har börjat med en rolig grej som jag ändå tänkte leverera ganska bra värde till alla som är med i gruppen och är kring Valuetown. Och det är det här med dagens turneringstips. För vi har fått många som har skrivit på Twitchen och så att ja, men jag vet inte riktigt vad jag ska spela. Har ni tips på någon turnering och sånt? Och det vi gör då är att vi lägger ut 2 turneringar från varje sajt. Ibland är det lite utvalda sidor också, så kan vi lägga till någon extra sida. Där man visar upp en
en liten dyrare turre och en liten billigare turre. Så kan folk bygga sitt schema kanske kring dem. Eller att man går in och spelar just den turneringen. Och den... Ja, och sen den kanske, man kanske uppskattar den ibland och ibland inte. Så då, nej, men då får man i alla fall testa på att spela den turnering vi tipsar om. Liksom. Exakt. Och sen får man ju spela vidare där om man tycker det är kul. Liksom. Precis. Och det som också är att man får vara med och tipsa om turnering också. Så kan man skriva i kommentarsfältet att den här borde ni lägga till. För det fick vi faktiskt. Vi har lagt ut 2 inlägg kring det. Och det är folk som har kommit med bra respons och turneringstips också. Så det är sånt vi tar och förmodligen lägger till också när det är så att ni tipsar. Så ja, det har fått bra respons. Det är en grej vi ska fortsätta med. Så förhoppningsvis kan det bli en grej som vi lägger ut dagligen. Men det är som att det tar lite tid att kolla upp alla turneringar och sånt. Men när vi har gått igenom det ett par gånger och har alla de här turerna som vi vill lägga ut, ja, då kanske man kan rulla på lite måndag till söndag. Så förhoppningsvis varje dag. Annars blir det några dagar i veckan till en början. Mm. Ja. Mycket bra. Mm. Mycket, mycket bra. Nu du, Danne, kanske det är fotbolls... Vi har ju en del roliga... Ja, vi kan ju spinna på sen efter. Men vi kan ju börja med att hoppa in i ligorna. Det börjar ju... Ja, dels Allsvenskan har ju dragit igång. Och vi har ju även Fantasy Premier League som går mot sitt slut. Och det är ju ganska spännande nu faktiskt. Vi har alltså, vi kommer kliva in i Game Week 34 här i helgen. Och det är ju totalt 38, så det är 4 omgångar kvar. Och ställningen i Värutansliga just nu är Guilty Pleasures ligger etta med 2180 poäng. Café Olivdal på en andra plats, 2150 poäng. Och SK11 klättrade förbi Gide Palema idag. Eller ja, den här omgången. 2146 poäng. Gide Palema 2145 poäng. Och Snutburken är på 2110 poäng. Rent krass skulle jag ju säga att det står mellan de här topp 4 här. Det är nog Guilty Pleasures, Café Olivdal, SK11 och Gide Palema. Det är de 4 det står mellan. Jag tror det blir väldigt svårt för Snutburken att knipa 70 poäng. Ja, det är lite för långt tror jag. Men man vet aldrig. Och ja, som sagt, nu kanske det är dags att börja titta på vår prislista, och den hittar ni ju på Värutan under Fantasy Football och Premier League. Där står det lite vad vi har för priser. Och ja, alltså leder man över någon, och då kan man kanske spela några spelare som den har i sitt lag för blocka och så vidare. Ja, det är väldigt spännande nu. Om ni får gissa då, vem tror ni kammar hem då de här 4 då? Högst upp tror jag, om jag får sätta mina... Guilty Pleasure har sett bra ut, så Kristoffer Jonlov tror jag har det här i en liten ask. Och det är också på Värutan.se som ni hittar de här priserna, bara för att förtydliga. Men jag sätter ändå SK11 som en dark horse, att han kommer starkt här mot slutet. Och ja, vi får se. Spännande. Riktigt grymma lag ni har byggt under säsongen. Och det har varit extremt kul att följa er. Se. Vad sa du, Robin? Han sa tackar. Mm, ja. Men nu låter det som att det var sista omgången det här. Men det är det ju inte. Det är 4 gånger kvar, så vi kommer ju prata lite mer om det sen. Och följa slutspurten. Nu var det lite långt där, men vi hoppar till Allsvenskan Fantasy. Och där har vi liksom precis börjat. Och vi har väl gått 3 omgångar nu. Jajamän. Och vi hoppar in i fjärde i helgen här. Det har varit väldigt så här... väldigt knackigt för vissa lag här i början av säsongen. Degerfors som såg helt urusla ut liksom de 2 första matcherna, vinner mot Göteborg igår. Ja, massa konstiga resultat. Malmö kan inte slå Östersund hemma 1-1. Ja, det är lite konstig inledning, precis som det ska vara. Och vi kan ändå gå in i ligan och titta här.
Vi har Ove Holms IF på första plats. Och Råsunda Fetto med Alexander Johansson var också uppe i toppen förra året. Är tvåa. Och sen har vi Mattias Österlund på en tredje plats. Men som sagt, det går inte att säga så mycket. Själv ligger sjua. Martin ligger näst sist. 28, delad 28. Det är inte illa pinkat. Så. Ja, nej, det blir spännande. Hur gick det med ett bett ni hade? Ni hade något 1 mot 5 bett. Just det. Den där hunkan ska nog in snart, tror jag. Det är tvärsört. Vad ligger där? 52. Ja, jag vet liksom hur man tjänar pengar. Alltså det är speciellt, jag liksom tar från de rika och ger till de fattiga. Ja, okay, jag ska swisha till mig. Det rikaste av dem alla. Ja, nej, men så Martin har ju 4 omgångar på sig att han ska liksom klättra 1899 från 1656 till 1899. Och det fattar ju vem som helst att det inte kommer gå. Så att, ja. Ja, men det är bra att du påminner om det där, Robin. Det är 100 salta kronor lite rikare. Nej, men jag känner mig ganska nöjd. Vi kör ju fantasyprogram torsdag eller fredagar. Den här veckan blir torsdag. Då det ska komma någon ventilationskontroll 8-17. Helt retarded att de ska ha ett sånt spann. Så vi kör torsdag 15:00. Och så kör vi ett fantasyprogram då. Helt enkelt. Yes. Ja, det blir bra. Jajamän. Om vi spinner vidare bara på fotbollen så är det ju också så att vi är inne i Champions League semifinaler där Real spelar mot Chelsea idag då, tisdag när vi spelar. Ja, det är tisdag som vi spelar in det, men podden släpps på en onsdag. Och om vi säger att onsdag är idag så spelar PSG mot Manchester City. Så det är två fina semifinaler och det ska bli riktigt kul att följa också. Ja, alltså vi har ett Real Madrid med en tränare som är ganska van med såna här typer av matcher och jag menar Tuchel har gjort det jättebra i Chelsea och jag menar, ja, det är svårt att, alltså jag tycker att den är den svårtippade, alltså Real Chelsea då Real Madrid som lag har ju extrem erfarenhet i just Champions League och det visar de ju nu också när de går så här långt trots alla skador och sånt de har haft i truppen under det här året. Så att ja, jag har svårt att välja någonting. Vi ska ju inte sitta här och hålla på och tippa heller liksom. Nej, det blir intressant. En intressant duell. Jag tycker den duellen är nästan intressantare än PSG City. Då jag tycker City är mycket bättre defensivt än PSG. Och det är väl där jag tror att de kanske vinner på grund av det. Men ja, vi får se. Spännande blir det i alla fall. Verkligen. Ja. Det ska bli kul att följa. Hade vi något mer? Vi har ju lite roliga. Vi har lite fotbollsnyheter om vi ska gå in på nyhetssidan. Det brukar jag också göra i podden att vi går igenom lite olika nyheter som händer kring, kring betting, kring poker och liknande. Och för att spinna vidare på just fotbollen så är det ju så att vår kära landslagsman Zlatan Ibrahimovic som till vardags spelar i AC Milan är ju under utredning för att potentiellt bli bannlyst från FIFA och UEFA i 3 år för hans involverande eller att han är involverad i Bethard. Han har ju 10% i det bolaget som äger den sidan och det går ju emot FIFA och UEFA:s liksom regulations. Ja. Jag, om jag ska vara helt ärlig eller vad jag tror, så är ju sånt där, alltså jag menar det har varit så, det är ofta fotbollsspelare hamnar i, kanske inte just såna här lägen, det vet jag inte hur ofta det händer, men typ så här, de klarar sig alltid undan med böter. Ja. Så att jag tror avstängning, ja, kan bli, men inte en 3-årsperiod, det kommer aldrig ske. Utan jag tror att det blir böter och så vidare. Han försöker ju sälja sina andelar nu och grejer, så ja. Jag tror inte att, det kan ju bli avstängning lite tag, men
Har han sagt att han vill sälja? Alltså att han vill sälja sina... Ja, jag läste något idag om att han håller på. Men han älskar ju när det skrivs om honom, så att det här kan ju vara något han har gjort medvetet också. Så är det. Så kan det ju vara liksom. Alltså man vet ju inte det liksom. Nej. Ja, nej, så vi får väl se vad som händer där. Vi får hoppas inte påverka vår, alltså att han inte kan vara med i EM sen, och det vore ju väldigt tråkigt. Det vore riktigt sugigt, men det tror jag absolut inte. Det här ska nog gå bra i alla fall. Ja. Så ja, en annan fotbollsnyhet också, att Neymar som spelar i PSG, han kommer pensionera sig från fotbollen och börja spela poker. Och det är alltså inte från och med nu, utan det är när han väl slutar med fotbollen. Ja. Han sa att när han började spela 2014, när han började spela poker, då var att han fann en riktigt, riktigt stor passion. Och att han tycker att poker är, ja, jäkligt kul. Och det är många så här sportstjärnor sånt som hittar poker och tycker det är jävligt roligt. Så ja, då får man se. Det behövs sådana. Ronaldo bland annat, den som folk kallar för, jag vill inte säga fet Ronaldo, men nu sa jag det. Men nej. Liksom så här, ja. Vad kallas han? R9 tror jag han kallas. Ja. Mm. Han spelar den gamla Ronaldo. Ja, precis, gamla. Nazario tror jag han heter. Han spelar poker, och vad det är för sätt från honom, så är han inte bra. Men det är kul i alla fall att han spelar. Och Cristiano Ronaldo har varit med lite reklamer och sånt där också. Så det, ja. Ja, men det är alltid bra. Ja, få in såna spelare. Tror du det, Robin? Tror du det är bra? Ja, det är väl bra att det kommer in mer pengar till mig. Pengar i pokerträsket. Mm. Nej, det är bra. Alltså det är alltid bra med profiler som gör reklam för poker. Ja. Det lockar in folk, men så får man hoppas bara att folk alltså spelar på en rimlig nivå. Exakt. Det är, men så är det med allt. Mm. Men ja, all exposure är bra. Och kan man få tävlingsinriktad och sportintresserad och sådär och komma över till poker, så är det bara positivt, tycker jag. Verkligen. Ja. Mm. Nästa punkt är rätt kul. Du tänker med rekordet, eller? Ja, för det där har vi en annan Robin som skulle kunna slå, ja, ganska enkelt. Ja, fy fasen. Det är just Robin Poker. Alltså, ja. Ja, det skulle verkligen kunna vara. Det kan du väl slå, Robin, för fasen. Ska du inte göra det i sommar? Berätta vad det är för. Ja, du får ju berätta. Ja, men vi ska komma till det. Så jag säger det nu. Det är att det finns en person som heter Lukas. Och hans nick är Robin Poker Robinson. Som slog ett Twitch-rekord när det kom till poker. Och streamade 1000 timmar poker på 100 dagar. Det var 10 timmar i snitt varje dag. Ingen stream kortare än 7 timmar. Han gjorde över 200 000 kronor i profit. Och ja, streamade varje dag. Helt enkelt. Så det var riktigt, riktigt sjukt. Och då har vi ju en viss Robin Johansson här som kanske ska gå för det rekordet faktiskt. Ja, jag tycker faktiskt det. Nu får det vara slutramset. Ja. Ja, det känns som att en sommar är så dåligt att göra det på. Streama varje dag, 10 timmar om dagen en sommar. Nej, men kör hösten då. Kör hela hösten. Det hade varit jäkligt kul att testa på. Jag måste samtala med sambon bara om ja, det är okay. Ganska köttigt, 10 timmar varje. Ja. Ja. Alltså, hade man inte haft skolan, då hade det inte varit några problem. Nej. Alltså, då hade det varit lugnt, tror jag. faktiskt. Ja, men då, ja. Alltså vadå, 10 timmar, det är en vanlig, alltså en session snittar man väl ändå 7-8 timmar. Ja. Så får man bara ha lite eftersnack. Gotta sig lite. Mm. Så ja, det där, ja. Det är bra gjort han och inte missa någon dag. Han hade ju kunnat spela liksom 20 timmar någon dag som var ledig en dag. Ja, verkligen. Mm. Ja, precis. Men det är nog bra om man får in rutin på det och ha kanske 10 timmar varje dag istället. Just så att då kan man schemalägga det. Ja, Och så var det nice att han gick plus också. Ja, fy fan, tänk att backa. Trist var det där på så här dag 50 och så bara, oj, jag är fan en grisback. Mm. Kan inte spela mer för man är gul. Mm, nej, men då hade man ju nog fått, och ska man spela 10 timmar om dagen i 100 dagar, då hade jag nog försökt spela mina lägsta nivåer. Eller sålt procent. Kanske. Ja, exakt, eller sålt procent, det kan man göra också. Det hade varit en jäkla kul utmaning faktiskt. Ja, vi får väl se. Det kanske, får vi in 100 likes på det här inlägget? Så kör Robin nice. Det. Ja. Ja, men då måste jag köra alltså mer. Lovord. Det måste vara mer då ju. Då får man ju nästan, man får ju sätta kanske
Ja. Ja, men kanske 1200 timmar. Man har spelat 12 timmar i snitt varje dag. Ja. Man måste ju göra det mer. Det måste ju vara högre. För man kan ju inte bara göra samma sak. Det måste ju vara lite värre. Ja. 1001 Ja. timmar. Alltså du Ja, hade... bara för Det som hade varit kul är att alltså Robin hade sett ut, han hade sett ut som typ Gandalf när han är Gandalf the White, om han hade gjort det. Om jag hade streamat liksom 1200 timmar på 100 dagar, jag hade ju blivit som Gollum liksom, så man hade ja, sett mig eller gått från så här glad i början och sen hade man sett mig krypa runt liksom så här vid, typ i streamen bara. jag tänkte först på en förgiftad Theoden, men Ja, ja. jag precis så typ så här, när man sitter typ 99 bara. Det är precis vilken scen. Gandalf Ja, men det, Stormtro. man hade ju alltså, ja, men då hade jag inte kunnat sitta och tolvtabla 12 timmar om dagen i 100 Nej. dagar. Då hade man fått ner på liksom spela sex bord. Men alltså, det hade varit, jag blev mer och mer sugen bara med att tänka på det. Det var Ja. jäkligt skoj. Åh, fy fan. Vi får väl se. Ni kan ju skriva i kommentarerna om ni tycker att det vore intressant. För det skulle vara kul. Får man börja preppa redan nu. Ja, det är antingen det eller 72 timmars stream. Ja, jag Det ska får göra man ett ju. test på 48 timmar nu så fort uppsatsen är godkänd. Det är så Vilket borde sjukt. bli i mitt, ja, kan väl i slutet på juni kanske. Så det ska bli sky. Länge sedan jag var vaken i 48 timmar faktiskt. Nej, det var ju för 2 veckor Ja, sedan men typ. alltså, jag menar alltså ett dygn, det är inga problem. Det är verkligen så här. Om man sitter och faktiskt aktivt gör någonting så är det, då är det bara, då är det ett dygn. Klarar till och med Martin. Så Ja, det det har säger ju en visat. del om, det är en del om Ja. lätt där. Men det är just det, man ska komma in i andra andningen. Men sen man hinner, man måste gå in i tredje andningen när man ska köra 48 timmar. För det kommer där kring timme 30, 32, då blir man riktigt jävla sliten. Vad är tipset då? Ja, bara köra på. Dricka mycket vatten. Min längsta online-session var 36 timmar. Det var 36 timmar cash game. Det var vissa som man såg på bordet så 3 gånger. De bara, vad spelar du? Har du precis börjat? Nej, jag sitter fortfarande och spelar. Så, Är men det en ja. robot? Ja, det var, man spelar inte sitt A-game där på timme 30. Om man säger Men så. varför? Alltså Nej. varför spelar du? Alltså jag vet ju typ så att Tom Duan som spelar så länge, men Ja, ja. men vi hade en lockdown, jag och en polare, och så var det var gött liksom. Man var väl grisback de första 15 timmarna. Tänkte, ja men fan, det är bra värde, vi köttar på. Så har det gått 15 timmar till och sen bara okej, okay, men nu kör man tills, nu kom nattvärdet igen, då kör vi klart det och sen quittar vi. Och då var det ju, alltså det var mycket märkligt för det var, ja, jag åt en gång på de 36 timmarna och sen satt jag och kedjerökte. Så sjuk alltså, åt fimparna. Vad gott. Ja, Nej, till men det slut. såg fint, vet du. Det är trevligt. Jag uppskattar, jag vet inte. Då blir det, handlar inte om pengarna, för man vet ju att det är inte en bra grej att göra om man vill tjäna pengar. För i längden så kommer det inte gå bra om man skulle göra sådär för ofta. Men det är, jag vet inte, det är bara roligt och gött. Man kommer in i någon form av trans och så sitter man där och bara njuter. Så att, men nu under 48 timmars streamen som ska försökas på så kommer det inte bara bli poker, det kommer ju bli lite annat också. Får väl unna sig lite Rust. olika spel. Ja, det hade folk velat säga, Du älskar va? Rust. Ja, jag älskar Rust, det är kul som fan. Synd att jag inte har så mycket tid att spela, bara. Men i sommar så. Kan det bli. Så man får ju se. Sommaren har de att bjuda på. Nej, men Ja. så ja, kul, kul. Grattis till honom att han klarar det. Jag hoppas kunna ge honom en utmaning i höst. Nej, kyss Åh. trodde jag skulle säga, men ja. En utmaning får du ge. Det blir bra. Minns ni Dirt Challenge? Ja. Nej. Du minns väl, Danne? Nej. Tom Duans challenge när han skulle spela mot olika nissar. Okej. Nej. I alla fall, det var en challenge där de hade som ett sidebet och han spelade, jag vet inte om han har spelat med några andra, men han spelade bland annat mot Daniel Cate, alltså Jungleman. Och de kom överens om att de skulle spela 50k händer. Efter de hade spelat 20 000 händer så var Tom Dwan nere 1,2 miljoner. Och sidebettet är ju att den som vinner den här skulle vinna 1,5 miljon i sidebettet. Och de har inte spelat på 10 år. Och Daniel Cates har lite så här jagat runt Tom Dwan. Bara, men när ska vi spela färdigt? När ska vi spela färdigt? Och Tom Dwan har typ inte velat göra det utan har typ ignorerat honom. Men han har skickat så här penalties för att de inte spelar.
Men frågan är ju när typ Tom Dwan kommer köpa ut Daniel Cates, för jag tror typ aldrig att de kommer spela färdigt det. Okej. För de, men han, för Tom Dwan hade tweetat så här: "Yo, anyone able to get in touch with Victor Blom? Hope you're well, buddy. Have a cool spot for you. Hit me." Och då hade Daniel Cates tweetat: "Hey, anyone able to get in touch with you? Let's conclude our stuff." Och det är liksom att han vill så bara bli färdig med allting. "I believe we reach an agreement, we'll see." Och det är väl för att de, han skulle liksom köpa ut honom. Men Tom Dwan har tydligen betalat Daniel Cates typ 700 eller 800 000 i penalties sedan 2010 på grund av det här. Så ja, vi får väl se. Men den är ju ganska känd, den där challengen, så jag tycker det är konstigt att du inte hört om den. Jo, jag har väl säkert det, men jag har väl inte registrerat. Nej. För han försvann ju bara från, han drog väl till Macau och bara försvann från någon form av karta. Typ. Eller profiler. Mm. Så hörde de inte av honom på länge. Nej, sen kom han tillbaka. Ja. Nu var han här. En sockerkaka. Tiden läker alla ekonomiska sår. Mm. Nej, det gör den inte. Inte alla kanske. Om man inte aktivt jobbar på att förbättra dem. Eller förminska dem blir det. Så. Så är det. Ja, så nu, jag vet inte, jag tror inte den här kom typ för några dagar sedan, men det spelades ett live-event i Vegas, ett VPT-event, där det var en $3,500 buy-in som drog ihop 2,500 pers, alltså nu under corona. Prisbollen blev $8 million. Riktigt, riktigt sjukt faktiskt. Kul att se att det kommer igång, och jag hoppas att allting liksom är säkert då, att det funkar så, för då kan vi kanske se att pokern kommer. Men vadå, var alla vaccinerade eller? Nej, det läser jag inte någonting om, utan det är väl bara munskydd. Alltså Vegas har ju varit öppet ganska länge nu, där du har fått spelat med munskydd och allting, så då bestämde de sig väl bara för att man skulle köra den här. Har de kört plexiglas också eller? Ja, det har de. Fy fan vad tråkigt. Alltså, det är kul att de måste spela live igen, men det blir alltså, det är bara här jag sitter i mitt lilla bås och spelar. Typ så. För jag kollar, eller jag kollar och kollar. Alltså, jag gillar ju Andy Milonakis, som ni vet om det är. Ja, han som ser ut som en liten pojk. Ja, exakt. Han har ju någon sån här deficiency som gör att han är ju vad är han? Han är ju 45 typ. Han ser ut som vara liksom så här 17-16. Precis. Mm. Han ser extremt ung ut. Han livestreamar ju en del. Han är ganska rolig. Han har ju haft så lite matprogram och sån grejer där han bara gör sjuka saker. Men kolla, han satt på någon sån här oyster bar. Han hade tagit vaccinet. Och så han var ju och han är väl inte, ja, han är väl kanske i riskgrupp, men han var med några som absolut inte var i någon riskgrupp, men där är det väl med att man bara kan köpa, här jag vill ha vaccinet nu, ge mig det. Jag tror att det är så faktiskt. Ja, det är lite mer privatiserat sånt där. Så att det kan också vara en anledning till att de kan komma igång fortare där borta också, om de säger med kravet att ni ska vaccinera er. Det kan ni göra genom att betala här. Ja, det kanske folk gör sånt. Stod ingenting om det i alla fall. Finalbordet kommer för övrigt spelas färdigt idag, april 27. Och det var det största VPT-eventet någonsin också. Eller VPT-main-eventet som har spelats. Så det var häftigt. Mm-hmm. Det kanske, ja, är folk lite... är väl stugna. Ja, det tror jag. Det var förmodligen därför folk inte hade spelat på ett tag. Nej, finns inga andra events heller. Nej, de hade satt en GTD på 2 miljoner också. Och de fick ihop 8 miljoner i prize-bollen. Ja. Så de krossade ju rejält liksom. Den är rätt sick faktiskt. Ja, men det kan väl vara lite så att folk ändå kan visa att ja, men det går ändå att spela poker. Nu får jag hoppas att det inte kommer någon riktigt så här, att man kan koppla upp en våg till att folk åkte dit. Men ja, förhoppningsvis så kan väl det leda till att vi kanske får se lite mer live framöver. Och i och med att vaccinen så kommer, så blir det väl troligtvis det. Mm. Ja. Undrar om vi kommer få ha, när vi, om vi, alltså nu hoppas jag och tror att SM blir av i Tallinn, men frågan är om man kommer behöva ha munskydd då. Jag vet inte. Det är nog många som kommer ha det säkert. Hur ska man då kunna dricka bärs? Ja, jag vet inte. Jag har ingen aning. Men frågan är hur det kommer funka. Jag menar, vissa kommer säkert åka dit som inte är vaccinerade. Och frågan är om de kommer vara med vaccinpasserna. Jag vet faktiskt inte. Kommer vi ens ha hunnit få vaccin? Jag vet, det var ju snack om att alla i Varton skulle ha fått i juni någon gång. Men det har väl svårt att se kanske. De har sköt fram det till augusti nu. Och det är alltså innan vi åker i så fall. Eftersom att det är slutet av augusti. Och sen skjuter de säkert fram det igen också. Jag menar, vi är väl bland de sista som kommer få det. Ja. Ja, jag vet inte riktigt. Eller åtminstone ni, jag är ju fan i riskgrupp, för jag är fan gammal som gatan. Ja, snart kör väl vi också det. Mm. Då blir det.
Nej, vi får se. Men det är kul att de kan ha att det kunde vara ett live event så stort. Verkligen, verkligen. Om de följer liksom föreskrifter och allt sånt där. Precis. Ja. Jag tror väl att det var det mesta. Nu hade jag inte räknat upp någon veckans tips, men jag ser Danne har något riktigt bra tips på G. Har du inte det? Ja. Ja, men absolut. Kör aldrig en utgång på kryss. Det är min tips. Ja, det kan vi också nämna. Att vi hade jävligt otur i söndags. Vi två tråkiga mål ifrån och var... Ja, men det var, vi behövde två stycken... Ja, alltså... Ja, mellan 48-150k. Det är så att båda... Det sista vi behöver är ett kryss i match. Matchen mellan Lyon-Lille eller... ett kryss mellan Atletico Madrid mot Bilbao. Och det står kryss i båda matcherna i 83, tror jag. Och då plingade Lille 3-2. Ja, Lille-mål 3-2. Vilket är och bra. Sen plingar... Ja, då ökade ut den till 64k. Och så gjorde Bilbao mål 2-1. Så ja. Båda kryssen vart inte kryss. Så, men vi kämpar på och vi kommer väl lira på alla jackpot-omgångar som vanligt. I alla fall tills de stora ligorna är slut i alla fall, så får vi se. Mm. Så vi kör så. Jajamensan. Men ja, det var tungt ett tag, men man släpper det ju sen ett tag. Så ja. Det vart 12 gånger 2, 12 på stryket och 12 på EU. Vi borde väl få 13 på någon av dem. Tycker jag, ja, vi nosar och nosar och nosar hela tiden. Ja, så det är mitt tips. Nej, nej, men så. Det var väl inget seriöst tips. Nej, jag har inget tips. Robin då? Nej. Ska ni såga golvet som ni ska lägga i balkongen? Se till att ni har en såg. För att det här blir svårt också. Bra. Ja, ja. Ja, men det var ju perfekt. Ja, få konkludare. Jag kan väl säga någonting där. Köp hallon, det är jäkligt gött. Det gjorde jag. Och jag skar mig. Plocka dem själv, det är ännu bättre. Ja, ja. Det är bättre. Jag skar mig på tummen dock. Med på den här plasten. Det gjorde så jävla ont. Så det rekommenderar jag inte. Men annars så, dags att logga in på klienterna. Eller va? Vad sa du? Gott med hallon. Ja, vi säger så allesammans. Ni har lyssnat på nummer, vad blir det? Avsnitt 58 av Valuepodden. Jag tror aldrig vi sa det. Men det är det i alla fall. Och ni får ha det bra, så hörs vi nästa gång. Ja, det gör vi. Hejdå. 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 Hejdå.